samsvagnar någon I Vavon förra veckan så fyllde jag fotospåren till Bente. Vår medlemmar I Jansager. Bente var gift, tror jag för. Tre med imenska präster. Två dagar, en blev sinnesjuker. Men det är inte visst att Bente var så ill som det vill jag göra till. Hetta var list, hetta halvare. Vekna mig själv var nog Hall Thompson, han där kamera är, så vill jag tacka all time som har varit vi. Gott vikskifte. Hetta kallar Loi. Och här ser jag Sonja Plås. Ja, här är det. Yes. Här kommer knappt att bära en och två sova. Hette Rökstovan så? Hette Rökstovan, ja. Äldsta hus I... Eller som är varvat? Äldsta hus som är varvat, ja. I Vavon. Alltså, det var nästan spelet oss köpa ett nu. Allt lapar utanför och bara spottet spelet som det ville veta. Och turister kom, eller främmande folk, vad man ska kalla det för turister. Det tar också en tid för att stäva ut. Så att så var det en herald Erikstein, han sin egen novell. Här ser man Eisne, han har gjort ett standarter. Och kort bont runt om efter. Så stjörde han. Flera ting på hända matan som la, alltså håll brått I ute. Det flera tror jag att han var. Tog vi att Bente, illa Bente, var inte så ill. Nej. Som han gjorde henne till. Hon var inte så ill, hon var bäst tjejen och hon fann sig inte I några som så. Alltså, hon ville inte styras av man följt sig. Hon ville säga sina mening. Och hon är fantastisk och stål till alla synen. Hon var stål till mamman, hon var stål till systrarna och hon är stål till Arabo. Helt fantastisk. Hon är alltså. Kan bygga du till honom? Jag bygger till oss själv som är suttit. Jag har lärt I vartingsböken och löktingsböken, panteprotokollen. Och så har jag funnit bröv. Jag har sett pinnar och som man klarar om. Jag har själv för att hon var I 1616. Ta hur hon reger uppe och ta hur vi avfrier vi alla bolsar näka ta ju ett så till medeltid så för hon ner ner hon hej ju heter era för oja alla bo vad han tre med avren alla bo vad han tre med avren ja som det satt blazin sugar hon George Johnson sugar ja ta tycker vi inte att hon är så näkva skilt oj och om man har sin sugar vet det helt rätt ett land sippen kort ner I stress Alltså man hör ju då att hur som man säger att det här var happan kan man säga. Helt jag notan för allt. Ja. Och han kommer att säga att det också vi om prösten. Och svefärsar prösten som var präster och en annan. Och här ska han böta till Kotlafjärra kyrkje och till fataka prästen en rikva penk. Plus att han ska be om ombering. Till prösten. Alltså han mycket rann så prösten som kör han fra I gifte vi syster till böndan. Nå, så han väl innabilder? Han innabilder, ordentlig innabilder. Och sysselmålen I Sandavaje han var gifte vi syster böndakom. Och här är vi allt en klaner och ja, alltså han har ju en chans. Mm. Det har han inte. Andra rösten är färdafötsning så inte färdast där vi? Nej, det är färdast, dessvärre färdast där vi I öjan ekvån. Bönden är dejer så knappliga, så det vill jag veta om man får limma sig till helvet. Han säger att bönden är släckt dejer, så han färdig bara ner natt. Och där kom, jag hade tre och färdig att komma till han. Då säger han är inte... Åh, säger han så. Rätt nu får han till helvetes. Han så. Och så för att han in och så tar han bönten kvalter I kisten så tar han kort låtsa och han är inte I ja. Men det är en sak. Men hit är att han tar och begrav han och säger att som en tyv levde du, som en tyv döde du, som en tyv ska du igen uppstå. Det ständer I boken, det passar och konan svimmar. Och han säger alltså ut I den tracken och träder jag på en tyv grav. Passar det när han kom vi öx? Ja. Det här har vi alla rätta sätterna. Den som han högt gjorde, han ständer utanför igen. Kvar? Köpentan. Kvar är det här just nu? Det är det här som jag säger här. Här som...
Här som en fjällsyr här. Ja, okej. Mitt i mitten. Här är Steins. Det här är största hackorjonen. Men det är så att en sannolikt. Det här är så dokumenterat och det är att rätta sig att det är så skriva ner. Okej. Okay. Så det här passar. Det här var kanske inte förstås en präst. Ja, det här vill jag göra grov i henne. Okej. Okay. Det här var det vi är. Hon är rattla byggvig här då. Ja, hon var ju inte från Nils. Ja, hon var från Nils. Ja, och så tar jag ut av avfrir här. Ta sig att här eisen till att man bara kan färre jansagera byggvann. Mm. Så hon får nyan här byggvann väl sagt hans. Jag måste spela dig lite. Hur är du så hotigen av Bente och ettermälen? Jag tror alltid att det är så orätt som hon är behandlad. Jag har det simpelthen så länge ut. Ja. Alltså det här vi att ganta fisk på benen och målt under hötta putorna och jag vet inte, bråta benen till hon vi vilja så förfärdligt fjäs. Passar det att det är fagentebörd i valen som äter bänta och söker av henne av tjejlig ettmöde? Ja, men så kan man se hur det blev ettmöde tjejligt då. För ärta som görs ett med oss, säger han. Det är att lycka upp till att folk blir inte mer bevågskanskhet. Sen är sånt rörande så heter vi jättesläppet. Och kapprarabatten till vi bänta och in i kvaren. Så att, ja. Att det är sin tjej, det är alltid hon kräver att få upprätt. Det är alltid.